Ja, men till VM, vad går in med för känsla här, tror du? Nej, jag ser positivt på det. Fysiskt sett har jag nog aldrig varit bättre i kroppen. Jag känner mig väldigt stark och snabb och det ska bara bli kul att få gå in och tävla igen. Den här arenan är otrolig och jag kommer ihåg från senast att publiken är riktigt bra här inne. Så att, jag ser bara fram emot bra stämning och försöka gå in och göra så bra jag kan. På vilket sätt är arenan, på vilket sätt gillar du den? Ja, först och främst så senast var det 80 000, nu har man reducerat det, men det är fortfarande 60 000 i slutsålt. Så att bara det att få tävla framför så mycket människor är ju otroligt. Det är ju en Håkan Hellström-konsert liksom som står och kollar på en, så att det ska bli häftigt. Var är du i din hoppning självförtroendemässigt? Ja, jag, som sagt, fysiskt jättebra. Sen är jag väldigt osäker på de tekniska detaljerna. Just nu märker man det spelar ingen roll hur stark eller hur snabb du är. Får du inte till det tekniska så spelar det ingen roll. Och den är väldigt upp och ner just nu. Men samtidigt, det är här jag strävat efter hela sommaren, för att komma hit och tävla. Jag hoppas att det ändå ska funka så pass bra så att jag kan lägga ut någonting bra på banan. Med tanke på track recorden i VM, det har häxat sig lite för dig. Vad är det som talar för att, förutom din fysik, att du känner dig bra fysisk form, att du kan nå en final? Det här är första gången jag är med i ett VM där jag fått vara en hel sommar innan. Efter varje inomhussäsong så har jag alltid haft någonting som har spökat, som har gjort att jag har, som det har krånglat för mig. Och ja, det är ju det. Annars är det inte mer så. För jag har ju fortfarande en medalj från ett inomhus-VM och jag har tagit medaljer på EM. Så att jag har fått vara hel för en gångs skull. Så att bara det är ju otroligt mycket att slippa hålla på och böka med allt annat som man får göra när man går sönder. Det är ju så. Det är små marginaler i den här sporten, och har man störningar på vägen då är det väldigt lätt att det går ut för sig. Du, med tanke på att Daniel Ståhl i diskus kastar världsårs bästa nytt svensk rekord, och vi har kvinnliga stavhoppare som har tagit nytt svensk rekord i juli. Känns som du har simmat lite i vassen och smugit under radarn. Trivs du med det? Jag har absolut ingenting emot det. Jag tycker bara det är kul att det kommer runt fler och gör bra ifrån sig. Så att jag har inte tänkt så mycket på det, utan jag vet hur det funkar. Det viktiga är att du bara kan satsa och träna på det du vill. Jag håller inte på med det här för jag vill bli känd, utan jag vill hoppa långt och jag vill ta medaljer. Det är därför jag håller på med det här. Så att, jag tycker bara det är kul. Det blir mer intresse hemifrån, och det är väl det viktigaste, att folk där hemma sitter hemma och hejar på. Så ja, ju fler vi är, desto fler som kommer vi att sitta och kolla framför TV:n. Men känner du att förväntningarna på dig minskar när övriga i truppen presterar? Så är det väl, men sen som sagt, jag försöker inte tänka så mycket på vad andra förväntar. Jag har mina egna mål och det är de jag försöker ta. Vad andra tycker spelar ingen roll, det är min familj och jag bryr mig om. Och det är klart att det gör det väldigt lättare, men samtidigt, det spelar ingen roll. Även om jag har mindre press på mig, går det inte som jag vill så kommer jag ändå vara besviken. Så att jag följer mina egna målsättningar, inte någon annans. Vad tror du krävs för längder för att ta en finalplats? Historiskt sett så brukar det ju ligga runt 8 meter för att ta en finalplats. Sen är det alltid olika, vad är det för banor, vad har vi för väder, vad är det för vindar. Men brukar man, i normala fall, brukar du ta det så att du kliver över 8 meter så brukar det vara en final. Och, ja, vi får se den här gången vad som händer. Det är väldigt öppet i år tycker jag. Det finns vissa som hoppat jättebra och stabila över längre längder. Men sen så är det som vanligt. Det är alltid några som ligger och lurar i vassen som är på gång, och det finns vissa som hoppat bra tidigare som inte får till det. Och det är det som är mästerskap. Det är den här dagen det gäller att vara bäst. Statistik, hur du har hoppat innan, det spelar absolut ingen roll. Utan vi alla börjar på noll och vi alla fightas för att vara topp 12.